my god hörni. Jag vet inte vad som händer. Det är måndag, klockan är 9:30 på dagen. Och jag har precis vaknat. För att när jag sa att jag skulle gå ut i lördags så var jag ute till 6 på morgonen. Som en liten tonåring. Och det gjorde att jag var helt förstörd på söndagen. Och jag är en sån som inte kan näpa. Alltså jag kan verkligen inte näpa. Jag kan fysiskt inte somna på dagen. Jag behövde sova för 2 nätter i natt. Men nu känner jag mig liksom full. För att jag är så nyvaken. Men det är måndag där. Jag kan inte slösa den här dagen också. Så nu ska vi ta tag i saker. Och det har jag sagt i några dagar nu. Men vi ska faktiskt göra det på riktigt då. Och vi ska börja med att ta tag i min kost. För att jag har ätit så mycket skit. Så att nu behöver jag också ta hand om min kropp lite. Så vi ska börja med att fixa overnight oats. Minns inte jag var besatt av det i New York. Vi ska börja med det igen. För det är en väldigt bra rutin. Och jag ska ta er igenom den lilla processen. Så då har jag köpt syltburkar typ från Amazon. Och sen behöver du havregryn. Och sen har jag köpt någonting som jag tror kan vara jävligt gott. Nämligen kokosmjölk. Jag tycker vi chansar. För att i min hjärna så känns det som en väldigt god kombo. Men vi behöver också lite kardemumma, lite salt, grekisk yoghurt, chiafrön. Så det vi börjar med att göra är att ta en mogen, mind you hur mogna de här är, men de går att äta, jag ska visa. Alltså de är liksom helt perfekta. Så släng inte era bruna bananer, det är då de är som sötast. Så i med en hel banan. Den här bananen behöver ni då mosa. Och sen så tar du havregryn. Typ så mycket. Sen tar du chiafrön, en liten sked. Och sen kardemumma. Lite salt. Sen i det här så kör vi i en sked av grekisk yoghurt. Så. Och sen kör vi i lite osötad kokosmjölk. Och sen rör ni runt allting. Och sen för att göra det ännu lite godare så kan jag ha i lite vaniljextrakt. Och lite kanel. Och det här kan vi sen toppa med jordnötssmör och bär och hur ni vill. Och nu har vi dagens frukost. Min favorit granola. De här är också så nice. Jag köpte dem från Amazon. Och de är helt perfekta. Jag har köpt hur många som helst. Okej, jag har fuskat lite. För att jag brukar ju göra matlådor. Men nu har jag inte orkat, helt ärligt. Och det finns en tjänst. Det här är inte betalt samarbete. Men jag har sett flera som har använt sig av matlådor.se. Och då tänker jag, nu behöver jag en kickstart. Jag behöver komma ihåg med min kost och se till att jag får i mig ordentligt med mat. Så att jag har beställt hem 2 stora kassar från matlådor.se. Och de ska jag äta den här veckan. Och det ser så jävla gott ut. Här har vi korv stroganoff. Vi har spaghetti bolognese. Curry, kyckling. Nej, thaigryta står det. Här har vi en lasagne. Alltså det här ser så nice ut. Och det här ska jag in med i kylen. Så att den här veckan är jag secured. Jag har gjort mina overnight oats. Jag har mina matlådor. It can't go wrong. Och det bästa man kan göra för sig själv när man ska försöka hålla sig till bra rutiner, det är att göra det omöjligt att misslyckas. Och det gör man genom att förbereda bra mat. Matlådor. Lägg fram träningskläder på sängen kvällen innan så att ni har den redo. Finns några mer tips jag kan ge? Poängen är att om ni tänker för er framtida jag medan ni gör saker så blir det väldigt mycket enklare att hålla sig till det man lovat sig själv. Nu ska jag bara göra plats för de här.
Alltså gud vad trevligt med en kyl med massa färdiga matlådor. Jag ska träna massa, jag ska äta massa bra mat. Alltså jag mår så bra när jag tränar mycket och äter bra. Herregud, jag är en helt annan människa när jag är det. Och nu har jag druckit sprit och ätit skit. Så jag jobbar lite från minus. Okej, så här ser det ut nu. Från mycket mat alltså. Alla matlådor. Så jag har lagt ner några här. Och sen har jag mina overnight oats redo. Okej, jag håller på att sminka mig för dagen. Men medan jag gör det så tänker jag att jag ska gå igenom mina x mer. Jag har inte så många x. Alltså jag är en ganska ick-fri människa. Det finns absolut folk som har fler x än vad jag har. Men de x jag har, de är starka. Jag kan liksom inte se förbi dem. Så att jag bara får ut det ur mitt system. Så att ni som är runt mig vet om de här. De här xen är inte bara till för killar som jag skulle dejta eller inte dejta. Utan det här är liksom x för alla individer. Och då börjar vi starkt med min första ick. Nämligen folk som säger vibe. Av någon anledning så säger de vibe som att det skulle stavats med W. Och jag får alltså kliar i min existens. Alltså jag kan inte höra ordet vibe utan att... Så en gång för alla, alla för en. Låt oss säga vibe när vi ska säga vibe och inte vibe. Vibe. Enkel V-I-B-E. Det här är en vibe. Fan vilken vibe. Ikväll kommer bli en vibe. Vi hade en vibe. Inte vibe. Så, första. Gud vad skönt det var. Och lätta på det trycket. Wow. Det här känns helt otroligt. Nästa ick är när man är ute på krogen. När jag är ute på krogen. Eller någonstans överhuvudtaget och en kille kommer fram till mig. Och innan han frågar om mitt namn, innan han frågar om mitt nummer, innan han vill bjuda på en drink, så frågar han om min Snapchat. Det spelar ingen roll hur kattig du är, men om du frågar mig om min Snapchat, it's never gonna happen. Alltså jag har ju min åsikt om Snapchat generellt, men jag är 26 år gammal, fyller 27. Kommer inte snappa med dig. Alltså ingenting provocerar mig mer än folk som använder nära vänner-funktionen på Instagram enbart för att snacka skit om folk. Alltså enbart för att roasta och vara negativa och snacka skit och mobba folk. Mår ni bra? För alltså varje gång jag läggs till på någons nära vänner och jag ser att enda den här nära vänner samlingen är till för är för att snacka skit eller snacka ner andra människor som inte är med i gruppen. Alltså ta mig därifrån. I'm not interested. Vi är förbi det. Alltså vi har passerat den åldersgränsen där det är en grej man gör. Så om du använder nära vänner på Instagram bara för att vara negativa och bara för att snacka skit om andra människor, sök hjälp. Apropå snacka skit. Nästa ick är folk som varit i ett förhållande som pratar illa om sitt ex. Alltså om du skulle träffa en kille som snackar illa om sitt ex. För det första, ick. För det andra, då vet jag for a fact att det var han som var problemet och inte hon. Och det känns som jag kan prata för alla tjejer att när en kille pratar, det behöver inte ens vara bra, bara så att neutralt om sitt ex, så vinner ni pluspoäng hos tjejen ni försöker impa på. Att snacka skit om sitt ex ger dig ingenting. Alltså det kommer bara få dig att se dåligt ut. Om du har respekt för ditt ex, trust me, att det kommer vara så mycket mer attraktivt för tjejen som ni vill impa på än om ni skulle prata illa om ert ex. Eller säga hur hon var problemet eller vilket psycho hon var. Det är classic att en kille pratar om hur hans ex var ett psycho och det var alltid han som var problemet. För vad gjorde han som gjorde henne psycho? Tycker bara att så som du förhåller dig till dina tidigare relationer säger så mycket om dig. Nästa ick och red flag är folk som har en väldigt specifik typ. Alltså på människor som de ligger med eller attraheras av. När det är liksom lite för specifikt. Alltså när det liksom är bara blonda tjejer med stora tuttar och aldrig någonting annat. Jag vet inte hur vanligt det är, men det skrämmer mig. När någon liksom exkluderar alla andra typer av människor, utseenden för att de har så specifik typ. Mer än att så här, okej, vi hade en vibe och jag är attraherad av den människan på grund av vår kemi eller personlighet. Det känns som att det bör vara så mycket mer som ska till för att man ska attraheras av någon än bara de här kriterierna man har satt upp för någon. Förstår ni vad jag menar? Som någon säger till mig, jag har den här typen och liksom alla människor den har legat med ser exakt ut så. Real spooky.
tror det var mina x. Nu ska jag sminka klart mig och sen så ska vi starta den här dagen. Kan inte ni kommentera om ni har några x? Men det mår jag är. Och jag ska kasta i mig lite lunch. Jag kom liksom på medan vi fotade att jag har en pedikyrtid om 40 minuter. Så att jag ska kasta i mig mat. Och sen fixa mina tår som är fucking katastrof. Amanda kan bekräfta det. Storytime. Jag hade en plåtning tisdag och onsdag. Nej, onsdag och torsdag. Och i den här plåtningen skulle jag vara barfota och jag höll panik. Dels för att min pedikyr är... Alltså det är liksom fruktansvärt. En tånagel är typ av. Stortårna har svartnaglar på. Och det är liksom inte charmigt alls. Och på den här plåtningen så är det också en skitsnygg kille. som är då modell med mig. Och när hon sa att vi skulle vara barfota och jag visste hur mina tår såg ut. Jag mådde skit. Det är någonting med fötter som känns så jävla exposed. Yeah. Och speciellt när man inte har en bra pedikyr. Ja, jag akutbokade en pedikyrtid så att jag ska få ordning på det här. Alltså, jag känner mig aldrig så naken som när jag måste vara barfota. Det är hemskt, det är verkligen hemskt. Och mina tår ser ut som de gör. För fan. Alltså jag har haft komplex med mina tår. Va? Varför? Det är bara som en grej som folk har kommenterat. Åh, vad söta tår då. Ja, det är så där. Men jag fick höra det när jag var liten. Jag minns en specifik sommar. Jag tror det var samma sommar som jag fick min mens. För att på mitt sommarställe så hade jag några kompisar. Som jag bara träffade på sommaren. Det var en kille som jag hade crush på, men han visste aldrig det. Anyway. Och varje sommar så hoppar vi studsmatta. Kul. Jättekul. Vi hoppar i timmar. Wow. Hoppa. Det var liksom mina sommarkompisar. Men en sommar så hade jag ett så grovt komplex över mina fötter. Så jag tog aldrig av mig strumporna på den här studsmattan. Och det är halt. Ja, du måste ha slått. Ja. Och det är så konstig grej. Nu ska jag byta om till träningskläder. Men först vill jag visa upp mina favoritjeans från A-Design. Nu är jag storlek 40 för att ha dem oversized. Men alltså de är så fina. Det är de mest perfekta vita byxorna i världen. Helt besatt. Nu har jag ursäktat mina tår. Vi har haft snacket. Och du tycker fortfarande om mig. Ja. Men du ligger här och det är så jävla mysigt. Nu är mina fötter fina. Och jag ska till Fightbox och köra ett träningspass. För att det är måndag och vi har inga ursäkter. Så vamos. I'ma give it a whirl, 'cause I'm overly focused and overly thorough. When it's all said and done, they're gonna build me a mural. I put in so much hustle, dog. It's all about that muscle, dog, yeah. Trying to make it out the struggle, dog, yeah. Hey, watch out this bubble, dog, yeah. I put in so much hustle, dog. It's all about that muscle, dog, yeah. Trying to make it out the struggle, dog, yeah. Hey, watch out this bubble, dog, yeah. Nu har jag tränat och varit och hämtat nya bettskenor. För jag har varit så dålig på att använda mina Invisalign. Så nu måste jag börja om, eller inte börja om helt. Men måste börja använda bettskenor. För att mina tänder håller på att växa isär. Men jag ska också förbi Klara för lite mys med henne och Caspian. Innan jag åker hem och duschar och käkar middag och jobbar lite för kvällen. Vi är ändå grannar så lite mys innan jag tar tag i mig själv. Du kan gå in, jag kan inte komma till dörren. Oh my god. Jag dör. Hej! Okej, hela familjen är samlad och Klara gör pasta alfredo. Ja. Oj, jag vet. Den är helt fantastisk. Fan vad gott. Wow. Jag vet. Nej men jag vet. Men jag är ju redan mamma till 2. Förstår du? Ja, en i magen och en här. Du är, ja barnen, du är stepbrother. Jag vet inte vad du pratar om. Vad hjälp. Nej, försiktig där. Jag ska bara stå och kolla på. Jag vill inte veta av det här. Hur fan hamnar jag här? Här har vi Johns Gains. Fast det behöver mer Gains. Och den här 3 deciliter havre, vaniljsojamjölk, hallon, bär. Om ni vill bli som John så dricker ni den. Vill du ha min kycklingensling? Ja tack. För vloggen så nu kommer det. Med kycklingensling så fixar jag det. Hon sa precis där du får vänta. Jag har verkligen ätit middag redan. Men nu blev jag så jävla sugen på knäckebröd, ägg och kaviar. Så nu har jag kokat 2 ägg. Skitmätt är jag. Det känns som att det bara är jag som får en kaviar-craving klockan 8:30 eftermiddag. Det här är liksom min efterrätt. Men
Nu ska jag, medan jag äter mina mackor, scrolla lite TikTok typ. Och sen måste jag jobba. Det här är lite min prime time. Alltså kvällar här, i den här fläcken, så jobbar jag alltid när jag är i Stockholm. Och det är nu på kvällen jag är som mest produktiv. För nu är det liksom inget ljus ute, det är inga möten som är bokade. Det finns inga foton som ska tas, det är inga vloggar som ska filmas. Utan jag kan sitta och lyssna på musik och bara komma ikapp med mail och allt jag har tagit mig an. Och det är jävligt mysigt. Jag behöver också ta en dusch om jag ska vara ärlig. Så här, jag äter mina äggmackor, tar en dusch, tänder massa levande ljus, sätter på lite musik och tagit jobb. Det gäller att romantisera allt i livet. Det är det enda sättet att leva. Om man gör allting utifrån att man är en huvudkaraktär i sin egna film, så blir det mycket enklare att göra de jobbiga sakerna. Typ mail.